Vad kan du göra för att få vänner som vuxen? Det ska jag svara på idag. Ensamhet är ett av Sveriges största problem. Men hur gör vi för att bota ensamheten? Jag tillbringade 3 dagar på en salong som drivs av ukrainare och lärde mig vikten av att bygga community. Och jag har ett papper här som kan bevisa det. Det var inte alls det vi hade tänkt. Nej, jag är jätteförvirrad. Men de kommer behöva lägga ner om de inte hittar finansiering. Så jag följer dem när de anordnar en tävling och försöker få uppmärksamhet från medierna. I'm most excited to meet this people that you've told me so much about. Yeah. Jag kommer också berätta om en metod som du kan använda för att få djupa vänskaper och varför ensamheten är ett problem i samhället. Jag kommer ge dig nyckeln till hur du hittar nya vänner. För svaret ligger kanske inte så långt från det du redan har. Och idag ska jag dessutom få mina naglar fixade. Tja! Hej! Salam! Det är jag som är Tan the Man. Och för dig som såg min förra video så vet du att jag känner mig ensam. Alright, sista dagen på jobbet. Efter att min relation tog slut och jag förlorade jobbet så började jag tänka på frågan om vänskap. Hur får man vänner som vuxen? Och det här är ju en fråga som många ställer sig, särskilt vi millennials, alltså vi som är 30 plus. Var någonstans kan man hitta människor? Så idag träffar jag några ukrainare som kan lära mig var jag kan hitta dem. It's a massage chair. Yes, I'm doing the message and doing my nails. Det här är Tatiana. Oh, Tatiana is a very strong personality. She had her 2 salons in Ukraine. So her favorite phrase, we do it. We do it. We do it. Hon är väldigt bra på att få både vänner och att behålla dem. Så jag kommer lära mig av henne om hur man bygger ett community. Och senare kommer jag berätta om min metod för att skaffa vänner i vuxen ålder. Men först ska vi till Örnsberg. Tatiana driver en salong här i Örnsberg. Och varje gång jag träffar henne så bjuder hon på någonting som hon har bakat. Och introducerar mig för alla andra som hon känner. My name is Olga. Okay. I hairdresser. Yeah. This place I teacher. I teach Ukrainian people. Och jag försöker också presentera mig på ukrainska. Det går så där. Så Olga, приємно познайомитись. Дякую. Мене звати Танвір. Я працюю продюсером подкастів. De skrattar åtminstone. It's incredible. Incredible. Det märks att de som jobbar här har kommit varandra nära. Så vad har allt det här att göra med ensamhet? Det som de här ukrainarna lär mig är också det som är första steget i min metod, liv. Alltså 3 steg för att få djupare vänskaper och ett rikare liv. Och jag ska snart berätta om det. Men först behöver vi veta varför vänner är viktiga. I Sverige är det väldigt många som känner sig ensamma. Det är ett så stort problem i samhället att Folkhälsomyndigheten ska föreslå en nationell strategi mot ensamhet. I deras nationella folkhälsoenkät så svarar 1/4 över 16 att de besväras av social ensamhet. Allra flest är det mellan 16 och 29 och 85 plus. De pratar om 3 olika sorters ensamhet. Social ensamhet är när du har för liten tillgång till sociala sammanhang eller relationer. För den som är emotionellt ensam så saknar den nära kontakt med personer som man kan anförtro sina innersta känslor. Och den sista formen av ensamhet, det är den existentiella. Det är en djupare känsla av att ingen förstår en. Och särskilt svårt kan det vara när man går igenom en personlig kris som en separation eller en uppsägning. Vi behöver prata mer om hur vi ska få vänner och tillgång till sociala sammanhang. Hi. Hi, and welcome to the Framtidståget. Den här salongen drivs av en förening som heter Framtidståget. Det syftet med det är att kunna ge ett lyft till människor, speciellt ungdomar och familjer, att ge dem en möjlighet att utvecklas. De har bland annat flera projekt för folk som är nyanlända och de har kurser i webbdesign, mobilreparation och såklart salongen.
Vi har en ukrainsk kvinna som är lärare och har utbildat cirka 350-400 personer. Efter ett tag så får de en tenta och så får de en diplom. To give the possibility for Ukrainians to find their own way here in Sweden, to be more social inclusive here, and to obtain new profession. Det gör att fler kan få jobb, men också träffa nya människor. Men tyvärr så kommer den här salongen behöva läggas ner. Ja, det tar slut. Hoppas att det inte tar slut, men vi söker vidare. So now we are trying to reach funding for continuing the project. Så därför ska de hålla en tävling som heter Skönhetsfestivalen om en vecka. We invite everyone who wants to see this competition. You will see the beautiful, amazing show with Sweden never had before. Och det är ett sätt att avsluta projektet och få uppmärksamhet. Men det är inte säkert att folk kommer. De gör allt de kan för att publik ska komma. Tanvir. Well, our public article. So we printed it. Printed. But I think it's paper, the newspaper. Yes. When the be newspaper. Tatjana säger också att det är synd att de bara har en utprintad version av artikeln och inte den fysiska tidningen. Kom ihåg den här artikeln, för den kommer tillbaka senare i videon. Det kanske låter konstigt att jag är just här, men jag ska förklara. I vintras så producerade jag en podd för Rädda Barnen och då gjorde jag ett inslag om Jaroslav, Tatjanas son. Och när vi släppte podden så berättade Tatjana att hon har en salong som jag kan besöka, kanske få en manikyr eller klippa håret. Okej, jag kommer, sa jag, och jag kanske kan få ta med en kompis. Och hon sa självklart. Så jag tar med mig Ikra. I look like a child. Me too. Vi har varit vänner i över 8 år. Hair, what a journey. What a journey. Det känns som jag har sett dig i, alltså hur många olika hårstilar har jag sett dig i? Ja, även ansiktshår. Det räknas. Jag har haft både mustasch och skägg och långt hår. Alltså hur landar du i dina nya liksom looks? Alltså bara så här, you're just like entering a new era, eller liksom bestämmer du dig för? I just follow whatever people tell me. Really? Typ såhär, en gång sa en person. Exakt, om någon bara säger wow vilken cool mustasch. Jag bara, I'm keeping this forever. This is my signum now. I'm mostly excited to meet these people that you've told me so much about. Ja. Så nu är vi på väg. I'm too excited. Alltså själva salongen är här längst ner. Privat. Och sen är det en våning som är kontor. Hey. Hej! My name is Tatjana. Nice to meet you, Ikra. I've heard so much about you. I'm prepare my famous apple cake. Oh wow! I love yeah, apple I've had it before. Yes. Nu är vi på salongen och när vi är där så är det ju också Ramadan. Today we are getting ready to the iftar. Så den marockanska delen av föreningen Framtidståget förbereder iftarmiddag. People preparing some Moroccan food. It's the Moroccan soap. Wow, what's it called? It's called harira. Harira. Yeah. Okay. What we doing? Maybe you поплетешь косички? Det var inte alls det vi hade tänkt oss. Nej, jag är jätteförvirrad. Nej men Hon pekar på oss och sen sa hon följ med. Frisörerna vill testa en håruppsättning på Ikra inför Skönhetsfestivalen nästa vecka. Your hair is a moon. Moon! Yes, Oh my it's a God. big moon. This side it's open take a Braided? Yes. Take it away, feeling too good to me. Men man kan ju verkligen förstå att människor som jobbar i en salong blir nära vänner. Ja, alltså man snackar ju om typ allt möjligt. Det får mig att tänka att det här är ju inte bara en salong. De har byggt upp det som kallas ett community på engelska. Och det är första steget i den här metoden, LIV. Här kommer det. Leta efter likasinnade, initiativ och vårda vänskapen.
Och de här 2 andra stegen kommer vi gå igenom i mina kommande videor. Men för idag så fokuserar vi på steg 1. Leta efter likasinnade. So did you guys do it together, you two? Wow. Shit, damn, I could never. Men nu är det dags för mig att få manikyr. Så jag följer med Anastasia. Målar tror jag inte, om du inte vill det, men... Jag vill att de målar. Ja, vilken färg? Jag har blått på mig nu. Liksom. Mörkblått hade varit jättefint. Ja. I love that color. Jag väljer en mörkblå färg. I just follow whatever people tell me. Mörkblått hade varit jättefint. Ja. I love that color. That color. I can't tell you really what it is, but you got it. Makeup in the morning, you got dresses in your closet, but you ain't even flexing. Okay, here we are. A couple hours later. Jag och Ikra känner oss nöjda så vi går hem. Och Tanvir fick till slut faktiskt sin första manikyr. Nej, men det jag har lärt mig är att man ska ta hand om sina naglar och nagelband. Det enda jag undrar är om det kommer komma folk till skönhetsfestivalen. De har gjort ett flygblad och så hoppas de att folk dyker upp, tror jag. Och communities. Alla människor tillhör olika communities. Och genom att ta reda på vilka communities som du tillhör så kan du hitta människor som är likasinnade. Here is the volunteers, here is our main workers, and we have some cute stuff here. This one was made by a Ukrainian participant as a present to us. Och det är svårt att hitta en direkt översättning på ordet community från engelska, men tänk att det är som en kombination av orden gemenskap, sammanhang och tillhörighet. Du kanske har årskort på Moderna Museet, du kanske dansar kubansk salsa eller kanske en mästare på att äta korv snabbt. Alla de här grejerna har communities. We was mentioned the first time a year ago, and this year we was also in the same newspaper. But unfortunately, I don't think we have it somewhere in the office right now. Okej, låt mig förklara. Varje människa ser ut så här. Tänk att varje bil är en identitet eller en tillhörighet. Det kan vara var vi bor, våra fritidsintressen, våra jobb eller om vi tillhör någon särskild grupp. För Tatjana och salongen så är de inte bara ukrainare. De är också kvinnor som vill jobba med beauty på något sätt. Om vi kan träffa folk som bara är som vissa av de här färgerna ibland, då kan vi lättare hitta människor som sen kan vara våra vänner. Och det kanske också visar sig att de har andra saker gemensamt med oss. Du kanske själv har fått vänner från sådana här sammanhang. Kan inte du skriva i kommentarsfältet var du har träffat nya människor, så kanske andra kan få hjälp med det här med att hitta community som passar dem. Och när du ändå är där nere, gilla och prenumerera. Hey! Welcome! You want to see our models for our fashion show? Yes, let's go. Nu är jag tillbaka i Örnsberg. Why are you here today? I am compete with another barber. Okay. You can follow me in Instagram. I think I get second place. De har hållit tävlingar för frisörer och snart kommer huvudgenren full look. So we are preparing here for our competition. Here is our Barbie. Oh, wow! Yeah. Look at those nails. Och det är olika lag som har jobbat med hår, nail art, smink och kläder. Yes. Okay. Hey, hey. We have a pedestal. Okay. Our champion be for this pedestal. So they will be here. I'm doing it myself. You did it yourself. Tatjana tar med mig till juryn och kallar mig lover blogger. Our Tanvir, our lover blogger. Hennes son Jaroslav är med som vanligt och hjälper sin mamma att översätta det mesta mellan ukrainska och engelska. Do you want to say what it's like to be a model? First of all, I was always model of my mom. She was making always haircuts, like she was practicing when she had the lesson. Och jag blir väldigt imponerad av den här kvällen. Inte bara av hur hårt de har jobbat för att få igenom den här tävlingen.
Det är våra 2 stjärnor, våra lärare, Olga och Tatiana. Men också av hur de lyckas samla människor. För de har fått publik. Och ni ser, den här gruppen är mästare på att bygga community. Так, и я надеюсь, Тамбир Мансур бросит сейчас камеру и подойдет. Till och med jag fick ett diplom. Det här är det de gör för att bygga community. Det första som hände när jag och Ikra kom var att Tatiana bjöd på sin My famous apple cake. Och förutom att det var väldigt gott så får det oss att känna oss välkomnade. Och jag är otroligt tacksam för att jag fick vara med och känna mig så här inkluderad. Och för att få djupa vänskaper så räcker det ju såklart inte att bara hitta nya människor. Men vi kommer till det i nästa video. Men jag känner också att jag vill bidra på något sätt. Kommer ni ihåg att Tatiana var besviken på att hon inte hade den här fysiska tidningen? But I think it's a paper, the newspaper. Yes. When the newspaper? Så jag har en liten present till Tatiana. So I brought you something here. You can open this. Jag kontaktade journalisten som skrev artikeln. Hon postade den till mig och nu har jag med mig den till Tatiana. Wait a minute. The main surprise today for me. Yes. Ta-da! Ta-da! The newspaper. The article. Aha! Oh! The famous people. In the Monday hours from Minstoget be crazy because they don't have this. Yeah. Now we have. Oh. So mycket. So. And it says som ett andra hem. Like a second home. Det som imponerar mig mest, det är att de är från olika generationer och olika delar av Ukraina. You're from Zaporizhia. I'm from Zaporizhia, but last time I'm from Cherkasy. Cherkasy. Yeah, it's central part of Ukraine. Okay. Kyiv, Nastya, Dnepr, Dasha, Kharkiv. Do you think you guys would have been friends if you had met in Ukraine? No, I don't think so. Why? But look, I'm 20 years old. Tatiana, she is not 20 years old. She is much more younger. Och de skulle aldrig blivit kompisar i Ukraina. Men så är de här idag. De har flytt ett krig. Many people who don't have now friends, mother, father, uncle. Och kommit till en salong i Örnsberg. Många ukrainer beskriver framtidståget, eller lokalen vi har, är som ett andra hem för dem. Yes, now we big family. Och även om salongen lägger ner nu så har de varandra. I don't know what we're gonna do later when this project is gonna finish and after the competition. But what I know is 100% that we will still contact each other. We will still hang out to go to karaoke bar, you know? Så det de har lärt mig är att genom att ta tillvara på de människor som vi har i vårt community så kan vi hitta människor som vi vill ha med oss i livet, som blir våra vänner. Och det är första steget för att bota ensamheten. Over and out.